Hej hej, i den här presentationen ska jag prata lite grann om historiska epoker som ingår som den första delen i historia 1-kursen. Jag ska gå igenom lite vad som menas med epoker och de centrala historiska epokerna som hör till kursen och ge några exempel på händelser, personer och annat som, man ska, som hör till respektive historisk epok. Man kan fundera på varför det här ingår. Det här är ju liksom den äldre historien som finns med i kursen i stort sett. Och tanken med det är väl att visa att det finns en äldre historia. Men också lite grann så att man ska känna till de här epokerna. De är man kan diskutera dem i princip allihop, eh, men de är ganska så etablerade så man kan stöta på dem, och då är det bra att ha ett hum om dem. Och Det är verkligen på den nivån det är. Det här. Vi kommer inte att gå in på djupet i de här äldre historiska epokerna utan det blir den moderna historien. Så fin upplysningen en del. Eh, den, sen, den sista av de här epokerna. Som är precis övergången till så kallad modern tid. Men jag börjar med att visa en, en tidslinje där de här historiska epokerna är uppritade. Så här har vi dem. Ehm. Det är fem stycken historiska epoker. Forntiden, antiken, medeltiden, renässansen och upplysningen. Som man ska ha någon slags koll på. Eh, och eh, det här är ju alltså... Epok, det, det är ju ett fint namn för tidsperiod. Och de här epokerna är alltså indelningar av historien i olika delar. Det där är någonting som görs av historieförfattare och så småningom professionella historiker för att liksom göra historien hanterbar. Om man inte har några sådana här tidsepoker då kan det bli väldigt svårt att urskilja saker och ting. Det är bara en väldigt massa olika händelser som kommer strömmande. Och tanken med de här epokerna eller tidsperioderna är då att man liksom delar upp dem. I, man delar upp historien i bitar där man tänker sig att det finns något liksom lite typiskt för varje sån här tidsperiod. Och en första sak att komma ihåg är att den här utgår från den västerländska eller europeiska tideräkningen och hur man tänker på historia i den delen av världen. Går man till andra delar av världen, säg till Östasien eller till Afrika, då får man liksom andra sådana här periodindelningar. Det där är Faktiskt också sant ifall man går in mer på detaljnivå. Den här, den här uppdelningen den är, den är gjord ganska mycket utifrån någon slags allmän europeisk historia. Och, eh, det här kan man märka ifall man går in på say, ett enskilt land eller ett enskilt områdes historia. Då, då stämmer inte alltid det här till hundra procent. Det kanske till och med stämmer ganska dåligt på ett enskilt lands historia. Och jag ska återkomma till det när vi tittar på de här tidsrymderna. Varje epok har i alla fall ett namn, där forntiden är först och sen kommer de andra då i tidsordning och de är uppställda på tidslinjen för att visa i vilken ordning de kommer. De har också en tidsangivelse. Och här kan vi lägga märke till först då, någonting om hur man mäter tid. Eh, här står det då skrivet att forntiden går till cirka 1000 före vår tid, FVT. Och så kan vi se sen då att antiken är ungefär 1000 före vår tid till ungefär 500 eh, under vår tid. Och sen så fortsätter här vår tideräkning med medeltiden 500 till 1500 och så vidare. Och det, där, det där är ju det här att prata om före vår tideräkningsbörjan början och enligt vår tid, eller VT. Det är ju ett ganska modernt sätt att markera tidens gång som svarar mot det mer traditionella före och efter Kristus. År 1500, enligt vår tideräkning, är samma som 1500 efter Kristus. De här två sätten att markera tid förekommer lite om vartannat nu för tiden. Tanken med det här är vår tid och före vår tid är väl just att inte knyta det så tydligt till religionen kristendomen. För före och efter Kristus är en tydlig koppling till just kristendomen. Då kan man ju diskutera varför har man just den tideräkningen då? Varför inte någon annan? Och det där är ju en intressant fråga som man kan fundera ganska mycket över. Det finns olika tideräkningar i olika delar av världen. Men grejen med den här då, den västerländska tideräkningen, är att den är väldigt etablerad. Den är så pass etablerad så att även i länder som har en egen traditionell tideräkning, som till exempel Sydkorea, så har man då den traditionella tideräkningen, absolut, men man har också den här västerländska tideräkningen. Och där varför just den västerländska tideräkningen är så dominerande i världen, det har ju faktiskt att göra med sådana saker som vi kommer att gå igenom i kursen förhoppningsvis. Mm. Okej, okay. de här tidsangivelserna här, de är också lite ungefärliga. Tittar vi på forntiden då så kan vi se att den har liksom ingen, ingen start här, den har bara ett slut till cirka 1000 före vår tideräkningsbörjan eh, Och det har att göra med att forntiden är ganska vagt definierad. Eh, det här är då den äldsta tiden som man räknar som någon slags historia. Eh, och Den har någon slags bakre eh, och före forntiden skulle man då kunna tala om förhistoria. Eh, och gränsen för det där har eh, att göra med en uppfinning. Eh, man brukar tänka sig att eh, forntidens början hänger ihop med skrivkonsten. Det är i alla fall ett traditionellt sätt att tänka sig. Men, men det finns andra eh, möjliga definitioner. Numera är det ganska vanligt att man ser jordbrukets uppkomst, eh, som då var för ungefär 10 000 år sedan, eh, som starten på forntiden, och så är det innanför historia. Men det där är någonting som folk har lite olika uppfattningar om. Det finns också lite olika uppfattningar om övergången till antiken. Det är inte i alla länder som man gör en tydlig åtskillnad mellan forntiden och antiken, för mycket är gemensamt. Men vill man använda sig av epoken antiken så är det väl ungefär någonstans runt 1000 för vår tidräkning som det börjar. Man kan justera det där med några hundra år hit eller dit, lite beroende på vad man tar fasta på. Eh. Och någon gång, det finns också, antikens slut brukar ofta förknippas med det romerska imperiets sönderfall och undergång. Och exakt när det händer är också en omdiskuterad fråga. För folk har olika idéer om det också. Så lite, jag, jag avrundar lite grann här och säger omkring år 500. Enligt vår tideräkning så kan, man, kan vi definitivt säga att antiken är slut. Eh, det finns en del då som sätter det tidigare, en del sätter det lite senare. Men där någonstans. På samma sätt är det med medeltiden, den sätter ju då igång när antiken är slut förstås. Och sen så håller den på under ungefär tusen år. Och exakt när medeltiden slutar är också omdiskuterat. Här har jag satt 1500, ungefär. Det finns, ett det finns några klassiska årtal för medeltidens slut. Ganska vanligt som man kan ha stött på här, året 1492. Och Det kan man absolut använda, men jag håller mig medvetet ungefärlig här eftersom folk har olika uppfattningar om det. Men det är just när vi ser medeltiden som det också blir ganska tydligt att det här, det här epokindelningen inte riktigt håller nere på enskilt landsnivå. För, för det här då, att säga att medeltiden är mellan ungefär år 500 och ungefär år 1500. Det är ganska tydligt västeuropeiskt eller kontinentaleuropeiskt. Går vi till Norden och Sverige så brukar man i svensk epokindelning säga att medeltiden börjar omkring år 1000. För i Sverige har man då vissa, vissa traditionella egna epokindelningar där då vi har den så kallade vikingatiden som kommer ungefär år 800 till år 1000. Så, så för Sveriges del, och för den delen Nordens del så är... Medeltiden är inte alls tusen år eh, lång, utan den är ungefär 500 år lång. 1000–1500. Och så har man vikingatiden innan och så. Men, men ja, det ser lite olika ut och det är bra att vara medveten om. Sen har vi då de två senare perioderna här. Renässansen, 1500–1650, ungefär. Och upplysningen 1650 till någon gång på och i slutet av 1700-talet. Jag satte 1800 för enkelhets skull. Men det finns de som skulle säga att ja, det är väl 1770 eller något sånt. Eller varför inte 1789, när franska revolutionen bröt ut. Ja, folk har olika uppfattningar. Och det är bra att vara medveten om att alla sådana här, frågar man liksom tre olika historiker, när slutar medeltiden, så är risken rätt stor att man får tre olika svar. För folk har lite olika uppfattningar om vad som ska räknas som det ena och det andra. Jag tänkte gå vidare och säga någonting kort om var och en av de här tidsperioderna. Några liksom kännetecken, jag ska inte gå in mycket i detalj på det men i alla fall. Och då tar jag dem i ordning. Och då tar vi forntiden först. Jag har låtit forntiden symboliseras här av den här bilden. Det här är en av Egyptens stora pyramider. och Det är en ganska bra symbol för det man brukar räkna som forntiden. För det typiska för forntiden är då att vi börjar få organiserade statsbildningar. Eller som de ibland kallas då civilisationer där vi har många människor som lever tillsammans under någon form av politiskt styre. Det här är en väldigt stor skillnad mot tidigare, då, före forntiden, när man kan prata om att människor lever i någon form av stammar som rör sig runt. Kanske är man... I vissa fall så är man kanske 20-30 individer som rör sig tillsammans. En del större stamkonfederationer kanske kunde nå upp till flera hundra medlemmar. Det är ganska småskaligt fram till forntiden när människor börjar bosätta sig. Och den avgörande händelsen här det är då den här övergången till jordbruk och boskapsskötsel eh, som då skedde för ungefär 10 000 år sedan. Det där varierar lite beroende på var man är i världen men de äldsta spåren är typ däromkring. Eh, och eh, det här är alltså tidigare, före den här övergången till jordbruk eller jordbruksrevolutionen som den ibland kallas så levde människor som nomader, det vill säga man vandrade runt eh, och tog den mat man hittade i naturen, antingen det var ätliga frukter och växter eller att man jagade djur eller fiskade eller så. Men det som händer här vid den här så kallade jordbruksrevolutionen är att människor börjar odla och börjar tämja djur. Det här är naturligtvis ingenting som sker över en natt utan en lång, lång process. Men när det här sker så går människorna från att vara egentligen enbart konsumenter av mat till att producera sin egen mat. Och det här får enorma, enorma konsekvenser för hur vi människor lever. Eh, bland annat så innebär det att man kan bli bofast. Det vill säga man flyttar inte runt längre utan man bor på ett ställe oftast året runt. Det här blir ju just därför att man odlar och då blir det viktigt att man bor i närheten av odlingen. Djur som man har som boskap skulle man tänkbart kunna flytta runt med men när man blir bofast och har liksom de här odlingarna då har man djuren också i närheten och släpper ut dem. Det här leder till att människor som sagt producerar mat och när man producerar mat på det här sättet så blir man inte längre beroende av naturen på samma sätt så man måste fortfarande ha bra odlingsplatser och sådant men framförallt så kan man producera mer mat än man behöver för dagen och så kan man spara och lagra den så att man kan överleva även när det är dåligt väder och sådant och då behöver man inte flytta. Och det här i sin tur leder då till att man har helt enkelt ett överskott av mat. Och då kan man börja skaffa fler barn och så blir det fler och fler människor. Och Det är här vi får då civilisationen. Att I bra jordbruksområden, som till exempel Nildalen i Egypten så blir det med tiden fler och fler människor och så börjar man bygga olika strukturer. samhällsstrukturer för att organisera alla de här människorna. Och Där kan vi prata om att vi får ett hierarkiskt samhälle ett samhälle där vissa har mer makt än andra. Och Det typiska som sker i forntiden med de civilisationer som växer fram som det forntida Egypten, det är att man oftast får ett litet fåtal i toppen av samhället, som är då härskarna. Och det är det vi ser på bilden här. Det, är ju, det var ju inte vem som helst som begravdes i en pyramid utan det var ju just härskarna i det forntida Egypten, de så kallade faraonerna. Vanligt folk ja, grävdes ofta bara ner i sanden, så, så var det klart med det. Och det kan vi liksom se utifrån de här lämningarna, de här ja, källorna som de här gamla pyramiderna faktiskt utgör. Väldigt ofta så upprätthålls härskarnas makt genom religion och det innebär att de som så att säga anses ha kontakten med gudavärlden som vi för skulle skulle här kalla för präster de får också en väldigt viktig position i samhället. En tredje viktig grupp i samhället som har mer makt än de flesta, det är krigarna. För när man liksom... Jag menar, våld i någon mening har förmodligen alltid förekommit. att När två nomadgrupper stötte på varandra så kunde de säkert börja bråka med varandra. men när man var kringvandrande så kunde ju bara den som var i underläge springa därifrån och det var väl jobbigt, men, men man kom undan så att säga. När man nu har blivit bofast, då blir det ju väldigt viktigt att skydda de här jordbruken och boskapsflockarna för det, om någon kommer att ta dem då, då, är det liksom, då har man ingen mat och då svälter man ihjäl eller måste flytta. Så här blir liksom det här med försvarsmakt, att man ska försvara det man tagit kontroll över och äger i form av matproduktion, väldigt viktigt. Och det behöver då organiseras. Så vissa blir krigare. Och det är lite typiska för det här med tiden är att det kommer att knytas väldigt mycket till män att krigandet blir manlig syssla. För Det är något som vi också kan börja se här, skillnader mellan män och kvinnor. Att det blir manliga och kvinnliga sysslor. Och En av de mest tydligt utpräglade manliga sysslorna är just krigarrollen. På den tiden så var det kanske inte helt orimligt för det man hade att slåss med var framför allt handvapen, alltså spjut och sådant. Och överlag så har män större armstyrka än kvinnor vilket gör att man kan hugga hårdare eller stöta hårdare med sådana här handvapen. Det är i alla fall så man kan förstå det men sen med tiden så blir det här liksom en kulturell grej att det anses manligt att kriga och okvinnligt att kriga och så. Då kan vi börja prata om liksom genus, kulturella föreställningar om kön. Men här börjar det ganska tydligt med att det börjar bli skillnader på vad könen gör. Det här var de grupper som hade liksom mer makt. Sen har vi liksom ja, vanligt folk, och de kan man vid den här tiden kalla för fria. Det var såna som sysslade just med matproduktion som kanske ägde ett stycke mark eller lite boskap och sådant och skötte matproduktionen. Egentligen den viktigaste sysslan i samhället men de här härskarna, prästerna och krigarna ansågs vara finare. Slutligen ytterligare en grupp som tillkommer är slavar. Alltså förslavade människor som inte äger någonting. De ägde... Ja, definitionen av slaveri är egentligen att man ägs av någon annan. Och Det här uppkommer förmodligen på så sätt att ja, när man har börjat med det här med försvar och krig. Det är ju någon som kommer på att man kan... De här liksom krigarna som står där och vaktar hela dagen, de producerar ingenting själva, de är en kostnad. Men någon kommer ju på så småningom att hej, om, om vi tar våra krigare och så går vi till den där grannbyn där borta och tar deras grejer så får vi deras grejer och vi blir rikare och mäktigare. Och så börjar liksom mer organiserade krig med att man använder de här krigarna för att anfalla andra och ta deras grejer. Frågan är ju vad gör man med dem man besegrar? Ja, det kan naturligtvis vara så att man massakrerar allihopa i den besegrade och erövrade byn. Men ganska snart så kommer de på att det är mycket, mycket bättre att ta dem som slavar så har man dem som liksom arbetskraft så de gör det tyngsta, hårdaste arbetet. Och därmed så uppkommer den här institutionen, slaveri, som har funnits i nästan alla kända civilisationer och under lång, lång tid. En sista sak här är ju den här uppkomsten av skriftspråk som jag nämnde. Det är ju det som gör att vi får, kan faktiskt hitta skriftliga källor från den här tiden som hjälper oss att på något sätt förstå Lite saker om människorna som levde under den här tiden och skriftspråket är ju oerhört viktigt just för att vi får skriftliga källor. De äldsta är ungefär 5000 år gamla, ungefär 3000 före vår tideräkning har vi de äldsta faktiska skrifterna. Jag lämnar forntiden, den blir alltid lite lång, och så går jag över till antiken som ju då är en, är en ja, nästa period. och Det som är typiskt för antiken... Man kan se det på många sätt som en fortsättning av eh, forntiden men att vissa av de här tidiga civilisationerna eller vissa efterföljare till de första civilisationerna de... Är vi riktigt bra på att organisera sig och bygger stora imperier. Ett imperium är egentligen då ett rike som inte erkänner några andra riken som jämnbördiga med det. Ett imperium gör anspråk på världsherravälde eller i alla fall så stor del av världen som möjligt. Och de mest typiska och kända imperierna från antiken. Det är förstås det romerska imperiet, eller romarriket i vår del av världen. Och det är det vi ser på kartan här. Det är en karta över romariket vid dess största utbredning, vilket var då omkring år 100, enligt vår tidig räkning. Och vi kan se att romarriket här liksom omfattar hela Medelhavet och områden däromkring. Den, det enda antika imperium som var i stort sett jämbördigt med romarriket i att vara både stort och långlivat var det kinesiska imperiet. Och det kinesiska imperiet är ju någonting som också sätter grunden för den moderna kinesiska statsbildningen. Det här är lite intressant då att i slutet av antiken så kollapsar romarriket och det kinesiska imperiet kollapsar också eh, i slutet av antiken. Eh, men den intressanta skillnaden är att det kinesiska imperiet återuppbyggs så småningom, medan det romerska imperiet inte kommer tillbaka. Det finns flera efter romariket som gjort, gjort anspråk på att vara romerska kejsare men det har aldrig riktigt återkommit på samma sätt medan det kinesiska imperiet liksom det återuppstår gång på gång under historien. Det är nya härskare, det kanske ser annorlunda ut inbördes men det geografiska området är ungefär detsamma. Och det är en ganska intressant skillnad att i kinesisk historia har vi liksom väldigt lång kontinuitet vad gäller statens gränser. Och så. Några saker som blir, blir typiska för antiken, och här går jag över lite mer på kultur. Det är filosofi, och här nämner jag då den grekiska filosofin. Eh, grekerna hade inte riktigt ett imperium utan det var mer en uppsättning småstater. Men i de här grekiska småstaterna så uppkommer ett systematiskt tänkande runt världen. Det som brukar kallas för filosofi. Som både handlar om det vi idag skulle se som naturvetenskap. Vad består universum av? Men också av det som vi idag kallar för moraliska frågor. Vad är rätt? Hur, hur lever man som en god människa? Och så. Det där, för, det där uppkommer också på andra håll i både Indien och i Kina och så. Men jag går inte in på det nu för att försöka hålla det någorlunda enkelt utan jag fokuserar på det västerländska här. Den, Grekiska filosofin är också politisk. Man funderar över hur ska ett samhälle styras och Någonting då som är av intresse för oss idag är ju att det första som brukar kallas för demokrati uppkommer under antiken i då den grekiska stadsstaten Aten. är inte jättelånglivat, den här, den här atenska demokratin. Men den finns i alla fall och blir en sån här referenspunkt så småningom när någon form av modern demokrati etableras så tittar människor tillbaka på Aten och säger där, där började det. Liksom. Så skapar man någon slags koppling över tid. Den atenska demokratin var ganska långt ifrån vad vi idag anser vara demokrati. Bland annat så brukar man säga det att i Aten så Ja, det är faktiskt en, en femma som alltid är bra att ha med sig för det avgörande i demokrati är just att man har en föreställning om medborgare. De som hör till staten och har rätt att vara med och ha inflytande på staten i något, något avseende. Och i det antika Anten så var det väldigt tydligt att en del människor inte räknades som medborgare. Eh, enkelt uttryckt så var det eh, kvinnor invandrare och slavar. och Räknar man ihop alla de grupperna så innebär det att det var en ganska liten minoritet av då fria, eh, infödda greker eller atenska män som räknades som medborgare och åtnjöt den här demokratin. Så det var väldigt, väldigt begränsat jämfört med vad vi tänker på som demokrati idag. Eh, det var inte samma sak, men i alla fall. Något annat som är viktigt från antiken det är ju de stora världsreligionerna. Eh, några av dem är äldre än, än eh, antiken eller har i alla fall rötter som är äldre. Jag ska inte gå in jättemycket på dem utan jag tänker nämna de som blir väldigt, väldigt betydelsefulla för en fortsatt eh, religiös och historisk utveckling. Och Det är eh, religionerna kristendomen och buddhismen som båda uppkommer under antiken, kristendomen i Mellanöstern, i Romariket och buddhismen i Indien. Men det är inte i Indien som buddhismen blir stor utan den blir ju stor i Östasien, i Kina, Sydostasien, Japan, Korea. Eh. Och jag nämner de här två som, som typiska exempel på världsreligioner, just därför att Även om går man in och studerar kristendom och buddhism så har de förstås massor av olika eh, skillnader i hur de ser på världen och sådant. Men de har någonting som är gemensamt och det är att både kristendomen och buddhismen är universalistiska religioner. Och med det brukar religionshistoriker mena att eh, vem som helst kan bli anhängare av de här religionerna. Tidigare religioner var ofta knutna till en viss plats eller ett visst folk. Om vi tittar till exempel på de funktida grekiska och egyptiska religionerna så var det så att man tänkte sig att de egyptiska gudarna styr i Egypten. De grekiska gudarna styr i Grekland. Vilket innebar då att om en grekisk handelsman reste från Aten, där, där i Aten så offrade man särskilt till gudinnan Athena och sen åker över till, till Egypten och kommer till Thebe till och där är det guden Osiris som bestämmer och är det är framförallt till Osiris man offrar och visar vördnad. Det här sågs inte som några större konstigheter men det var liksom så det funkade. Gudarna styrde på olika ställen. Och därmed så, så... Eller så var det knutet till ett folk då, som hade en viss gud. Men både kristendomen och buddhismen de formulerar istället en, en liksom föreställning att det här ska du tro på. Om du tror på det, då är du kristen eller buddhist. Här kan vi ta kristendomen som exempel som då formuleras utifrån föreställningen att för att vara kristen ska du tro på att Jesus var Guds son att han dog för mänsklighetens synder och att han återuppstod. Det är kärnan. Sen finns det en massa varianter och massa annat att hålla reda på men det här är kärnan. Och tror du på det, då är du kristen. Och Det här är oerhört effektivt för att få anhängare. Man skiljer heller inte från början i alla fall i de här religionerna på om man är rik eller fattig, slav eller fri eller man eller kvinna, vilket gör att många, kanske särskilt de som inte har det så bra i samhället, knyter an till de här nya religionerna och de får en oerhört spridning. Och det där kommer så småningom att byggas vidare på. Antiken upphör när de här stora imperierna börjar rasa samman. Och vi kommer över till medeltiden. Som kanske är mest i vår del av världen känt för den här typiska riddaren. Den bepansrade ryttaren. Som var det dominerande sättet att kriga under medeltiden. Några viktiga händelser. I början av medeltiden så uppkommer nästa stora världsreligion, islam, som på många sätt bygger vidare på kristendomen precis som kristendomen bygger vidare på judendomen. och eh, De här tre religionerna, som på många sätt har mycket gemensamt eh, hamnar naturligtvis i luven på varandra för man börjar bråka om liksom, ja, vilken är är den rätta tolkningen av Gud. och så. Och det är är någonting som kommer att fortsätta. Eh, I Europa vid den här tiden så får den kristna kyrkan, den katolska kyrkan, väldigt, väldigt mycket makt. Romarriket har kollapsat. I princip så är det katolska kyrkan som finns kvar från romarriket och upprätthåller någon form av infrastruktur och kommunikation i Europa. Och därmed blir katolska kyrkan oerhört eh, betydelsefull. Eh, när det så småningom börjar byggas upp olika kungariken igen så tar kungar just stöd av den kristna katolska kyrkan för att få legitimitet för sin makt. Det blir ett slags samarbete mellan kyrka och kung. Eh, där kungen säger att vi ska vara kristna och utbyter sig i kyrkans företrädare att ja, och den här kungen är ju tillsatt av Gud, så bråkar ni med honom bråkar ni med Gud. En annan sak som blir viktig här är ju då just återigen den här krigarklassen. För romarriket är borta, vi har olika små kungariken som försöker etablera sig och då blir det väldigt viktigt med att ha starka krigare. Och det här blir grunden för den så kallade adeln. Att de främsta krigarna i det här samhället, de blir kända som adel. Det är de som är riddare, åtminstone från början. Och det är de kungen bygger sin makt på. Och sen liksom fördelar ut jordområden till dem. Det här brukar kallas för det feodala samhället. I mitten den ungefär av medeltiden, på så här 11 1200 talet så eh, uppkommer de så kallade korstågen, alltså stora militära konflikter mellan den kristna kyrkan och den muslimska världen, som då dominerar i Mellanöstern och Nordafrika. Eh, och de här korstågen blir väldigt betecknande för relationerna mellan kristendom och islam, att det kännetecknas av krig. Det där är dock en sanning med modifikation, för även om man, man kan läsa om korstågen och de olika militära expeditionerna och ibland går de bra för de kristna och ibland får de kristna dyngstryka av muslimerna och så. Men det som är liksom den, den sida som man kanske inte ofta fokuserar på för det ja, Det blir ofta spektakulära fältslag och riddare som slåss och sådant. Men vid sidan om detta så etableras en väldig massa kulturella kontakter mellan den muslimska världen och den kristna världen. Eh, inte minst blir handel någonting som förenar människor. Och det här tror jag är viktigt att lägga märke till. Ja, det finns meningsskiljaktigheter. Ja, det finns konflikter. De här konflikterna och eh, olika tolkningarna kan absolut leda till krig och att man håller på att slå ihjäl varandra. Men det är inte på något sätt nödvändigt att det bara måste vara så utan man kan också se på båda sidor att det finns folk som säger att vi handlar och byter idéer med varandra istället. Och några som är särskilt viktiga här för Europas del är ju då de italienska handelsstäderna, Sådana som Genua och Venedig som väldigt mycket just åker till Egypten och handlar med muslimerna där. Och därmed för med sig både en massa rikedomar men också en massa idéer och uppfinningar som muslimerna har koll på. För under medeltiden så är den muslimska världen mer avancerad än det kristna Europa. Men det här leder så småningom, det här gör att européerna så småningom kan bygga vidare på de idéerna. Medeltiden har ofta ett ganska dåligt rykte i, i vår del av världen och det beror på i väldigt hög grad vad som händer i slutet av medeltiden. På, I mitten av 1300-talet så kommer en enorm pandemi, den så kallade digerdöden, en pestsjukdom som bryter ut och drabbar inte bara Europa när man läser om digerdöden så kan det ibland verka som att det är bara är Europa som drabbas av det. Men det är även det muslimska Mellanöstern, Indien, Kina drabbas av den här eh, pestsjukdomen. Som är oerhört, oerhört förödande. Eh, I runda tal så är det mellan var tredje och hälften av människorna i ett kungarike som dör till följd av den här sjukdomen. Det här leder till oerhört mycket kaos och eh, oroligheter och folk på den här tiden vet ju inte varför. Eh. Man hade inte så bra koll på hur sjukdomar funkade så man tänkte sig att det här var ju Guds straff. Vi har gjort någonting fel. Vilket leder till att digerdöden får en hel del olyckliga följder som att man börjar förfölja oliktänkande och sånt. För man tänker sig att Gud är arg för att vi låter de här som inte är ja, san, sanna troende eh, leva. Och så. så det är en ganska otäck och mörk period eh, som lite grann har fått influera synen på medeltiden som någonting negativt. Men det är viktigt att komma ihåg att det var en 800 år innan digerdöden som var av mer vanlig utveckling och så, som inte var fullt så hemsk som det blir i slutet av medeltiden. I någon gång i slutet av 1400-talet så har liksom Europa återhämtat sig från digerdöden. Det är alltså ungefär 100 år som behövs för att man ska återhämta sig från det. Och här någon gång så kan man börja tala om nästa tidsperiod renässansen. Renässansen är ett speciellt ord. Det betyder egentligen återfödelsen. Och det man tänkte på som återfödelse vid den här tiden, det var att man började återupptäcka eh, historien om antiken. Det antika Rom och Grekland och så. Och det får man mycket i Europa just genom att man eh, handlar med den muslimska världen där mycket av antikens skrifter och så bevarats. Eh, och så. Eh, några saker som kännetecknar renässansen är att vi börjar få starka kungariken. Och vi börjar känna igen de här kungarikena också. Eh, några typiska eh, kungariken som kommer att bli viktiga är ju sådana som England och Frankrike i Västeuropa. Eh, och en symbol för den här nya kungamakten. nu har vi Nere i högra hörnet här ser vi drottning Elizabeth I av England. Som liksom i det här porträttet, målningen från slutet av 1500-talet av henne. Så, så ska ju liksom hennes stora makt framhävas genom att hon har den här klänningen. Hon har massa saker runt omkring, en kungakrona. Hon håller en hand över en jordglob och det här ska ju symbolisera hennes stora, stora makt. Eh, och det starka kungariket England. Eh, mycket... De, de här starka kungarikena förstärks också av att eh, européerna i slutet av 1400-talet upptäcker att det finns en kontinent i väster, Amerika. Eh, och det är ju eh, porträttet intill här. In, mitt, till, till vänster om Elisabeth så har vi då Kristoffer eh, Columbus som är den europe som lyckas kartlägga delar av Amerika utan att veta att det är Amerika. Han var egentligen inte först. Det hade kommit andra dit tidigare. Men det är Columbus kartläggning av Amerika som blir det betydelsefulla. För det är det som leder till att européerna börjar flytta över och erövra Amerika. Amerika var ju inte obebott, där fanns det massor av människor, men de har problem att stå emot européerna, inte minst på grund av att européerna har med sig en massa sjukdomar som har ihjäl, eh, ur amerikanerna i stor, stor skala. Och därmed så erövras Amerika. Någonting som då kommer igång när européerna tar över stora delar av Amerika och ska utvinna råvaror därifrån är att man behöver arbetskraft. Och här kommer då den så kallade atlantiska eller transatlantiska slavhandeln in där européerna köper slavar från afrikanska kungariken och flottar över till Amerika. Och det här blir grunden då för den svarta befolkningen i Amerika. En del andra saker inträffar under renässansen, som reformationen det vill säga den katolska kyrkan splittras i början av 1500-talet. En del länder kommer att förbli katolska och då ha påven som yttersta överhuvud. Frankrike och Spanien är bra exempel på sådana riken. Andra kungariken kommer att bli protestanter, det vill säga de bryter sig loss från den katolska kyrkan och skapar en egen stadskyrka. England och Sverige är exempel på länder som blir protestantiska här under 1500-talet. Vi börjar också få en del vetenskapliga upptäckter vid den här tiden. Bland annat Nicolaus Copernicus som vi kommer återkomma till i framtiden. Men honom kan man kolla upp om man vill. Och Det är också under renässansen som vi får början på Sveriges stormaktstid. Det vill säga Sverige som går från att under slutet av medeltiden vara en lydstat under Danmark blir liksom ett självständigt land som, som dessutom då erövrar stora delar av Östersjön under 1600-talet och blir en europeisk stormakt. Slutligen då så har vi upplysningen. och Det här är någon gång i slutet av 1600-talet, början av 1700-talet. Det är en slags fortsättning på renässansen. I renässansen har man lite de här religiösa stridigheterna lett till en större osäkerhet runt, ja, vilken är egentligen den rätta tron? Och Upplysningen blir då en rörelse som tar fasta på en del av de upptäckter och uppfinningar som gjorts under renässansen och bygger vidare på det. Och vi får då den moderna naturvetenskapen som börjar utvecklas. Äh, mannen på bilden här, Sir Isaac Newton, är väl den kanske mest kända företrädaren för den här tidiga naturvetenskapen. Det typiska för upplysningen är att man sätter stor tilltro till människans förnuft och tänker sig mer att man ska förstå världen utifrån ja, vad man kan förstå av den genom att observera den och experimentera med den än att liksom lita på vad som står i en helig skrift oavsett hur, hur inspirerande den heliga skriften kan vara. Och så uh. Med det här intresset för naturvetenskap så kommer också det vi kan beskriva som samhällsvetenskap. Alltså nya tankar om hur samhällen kan organiseras för människors bästa, hur man kan förstå eh, samhällen och hur de fungerar. Det finns ett gäng sådana här så kallade upplysningsfilosofer eh, jag har skrivit några här som man kan kolla upp själv och se vad de tyckte. Den enda jag kommer nämna av dem är den sista, Wollstonecraft. Mary Wollstonecraft, som brukar beskrivas som den första moderna feministen. Det är väl också en sanning med modifikation. Det har funnits människor före Mary Wollstonecraft som funderat på att man kanske skulle behandla män och kvinnor jämlikt. Men hon är verksam vid tiden för den franska revolutionen. och Det gör att hennes tankar ja, de får ett lite annat genomslag här i slutet av 1700-talet. De accepteras dock inte överlag utan, utan det tar betydligt längre tid innan man på allvar börjar tänka att ja, vi kanske ska behandla män och kvinnor som jämlika. Och så, men det är någon form av start kan man i alla fall se, se det som. I andra hälften av 1700-talet så kommer en mängd tekniska och politiska förändringar som ofta brukar beskrivas som revolutioner av historiker. Vi har såna som den nordamerikanska eller amerikanska revolutionen när USA blev en självständig stat. Vi har den franska revolutionen. Vi har den industriella revolutionen. Vi har också den haitiska revolutionen. Jag går inte in på dessa mer, utan de hör lite grann till eh, kursen i övrigt. Så de kommer vi att återkomma till och titta närmare på. Kanske särskilt den franska och den industriella. Men de, det, det säger någonting här om vad de här nya idéerna leder till. Att då, då börjar ske faktiska förändringar här i slutet av 1700-talet. Det stannar inte bara på tankar och idéer. Och ja, här har jag avslutat bara med att liksom försöka återknyta till den här tidslinjen och försöka bygga ihop eh, någon slags... Ja, varje epok och så ett par saker som, som har med den tidsperioden att göra. Så, där avslutar jag den här översikten.